Välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal, och i det här avsnittet så har jag Mime med mig och King. Säg hej YouTube. Vi ska göra liksom den här quizen. Quiz! Det är vad vi ska göra idag. I nästa video behöver vi nog skaffa typ skype, så vi kan skype. Ja, men rate of grass 1. Ja, bra. 2. Det är 2. Hur skit i skoltopia? Så får vi hemma. After me. Okay, background of dirt. Easy so far. Yes. How much we thousand. What is going to pay for? What's owner's Jessica? Wish item can only be during Easter week. Red, blue. Inventory. Jag kan inte det. Det är 16. Oj. Ja! Wow. Rich cake. Red blue. 16. Vart är King? SD, där är han. 16. Nation box. How is it? Display box purple block. Spike and Ken. So. Vänta, pigtails. Va? Det finns inte. Cans crew. Typ. Yellow steel. Där vet jag, fishbowl. Hur mycket tid har vi? Jag vet inte. Så mycket. How to supply det där. Vänta på. Vi väntar på. Alltså, till nästa video vi är med Kings. Då lär vi skaffa
i Skype. Ja, så vi kan prata med den. Om man försöker svara på det. Vi får frågan annars. Det blir ju lite dålig kontakt med han, men yes. Han är där. Vilken? Två. Jag skriver alltid ST. VST. Oh my god. Mitten är det. 3. How old is Jessica? 11. What the fuck? Man får inte tro. Jag trycker på 14. 11! Singapore. 11. What small time shift with things? Oh my god, dude! Okej. Villa ska få Skype. Då kan vi ju liksom säga. What type of thing is this? Devil. Vad är båda? It's kind of yellow. Not kitties. Not kitties. Singapore. Puppies. Hello. Let's win. Aqua. Puppies. Ja. What's small for me?
Ebonis. Ja, gissa. How? The hat? How? Vad är det? Freja! Freja! Grattis Freja, du har en bra quiz. Ja, jag bara Freja. Black Barret? Vad är det Black Barret? Oh my god, vad är Black Barret? Åh, nu låter vi som ursäk och tog en liten. Fast jag vet inte hur seriöst vad Black Barret säger. Vad fan? Åh, jag är hela fäller. Jävlar. Vad är en fil? Kan man se typ, är det någonting där? Är det något här? Nej. Wow! Den noben är level 24! Jag tror jag ska göra något till efter något lite annat. Jag är säkert en miner. Han har säkert eliminator. King ST3 tror jag att vi har en Sonic 6. Men det har vi inte King. Det har vi inte. Vi har inte Sonic 6. Även om våra är 20 Kings. Är det massor? Har vi inte det? Jo, nu. Inte go shit. Okej. Han är liksom våran partner där. Tänk om det är... Inte noll. Nej, det är inte redan till stopp. Yay! Guys. You can try it in you can try it in the lava. There's you go back. Men hörni, vi lär avsluta den här videon här, men